Hej och varmt välkomna till At Work. Idag så ska vi snacka om hur man kan bli en chef och vilka fördelar men också då kanske nackdelar det kan innebära att ha en sån roll. Och sen ska vi prata om de egenskaper som en drömchef har. Och för att reda ut det här så har vi med oss Karin Klerfelt, författare, föreläsare och lönsamhetskonsult. Och så också ingen mindre Michel Kadid, digital chef på Sony Music. Varmt välkomna båda två. Karin, vi börjar hos dig. Hur gör man för att nå en chefsposition? Vi har tre konkreta tips. Yes. För det första så ska du hitta ditt varför. Varför vill du bli chef? Vill du tjäna mer? Vill du utvecklas? Vill du få makt? Eller vad är det som driver just dig? Och det har ju väldigt mycket med din målsättning att göra också. Mm. Det andra är att sen får du planera. Du kanske behöver ta vissa steg. Du kanske behöver gå utbildningar eller vad det nu kan vara för någonting. Och det sista det är att nu har vi en presidentvalskampanj och de lobbar ju in sig och säljer in sig. Och det måste du ju göra på din arbetsplats också. Så att det är väl lika bra att börja jobba på det direkt och tala om att du är duktig. Och någon som har klivit fram, det är ju du Michel, på alla det sätt och vis. Du fick din första chefsroll väldigt tidigt, du har annonserat snabbt, du har också kommit på tredje plats på listan då över framtidens kvinnliga ledare. Har du några tips till den som vill klättra i karriären? Jag tror mitt bästa tips är att bli riktigt bra på det man gör. Och det andra är att ha ett genuint människointresse. Mm. Sen så måste man också exponera sig och visa upp att man är riktigt bra. Det är verkligen så det är. Mm. Men har du inte det genuina människointresset kommer du inte bli en bra ledare. Vad skulle du säga är det svåraste med att vara chef då? För det verkar inte så enkelt egentligen. Ja, men det finns massa svåra saker, men jag tycker nog det svåraste är väl kanske konflikthantering egentligen. Särskilt när man själv inte har varit en del av den, utan det är två personer som kommer med varsin synvinkel på en situation som har hänt. Mm. Då måste man verkligen vara objektiv och försöka reda ut det och se till att folk mår bra därefter. Mm. Tror på vad som har hänt och vad man ska göra åt det. Okay. Men det är väldigt viktigt som chef att steppa in, för det är många chefer som inte gör det tycker jag. Lite konflikträdda kanske. Ja. Karin, finns det några genvägar till chefsposten? Ja, absolut. Vi gillar genvägar. Köp ett företag. Eller hur? Ja. Det är kanske inte alla som kan göra det, men man kan ju starta företag också. Mm. Och det är fantastiskt tycker jag. Det är ju ett underbart sätt att leva livet bara. Mm. Och då får man även träna sig på att leda sig själv, inte minst. Mm. Sen så skulle jag vilja säga en sak som kanske många faktiskt har med sig, men som man inte riktigt är medveten om. Och det är att man kanske har varit, du vet, tränare för knatt fotbollslaget eller man kanske till och med gått någon domarutbildare eller utbildning. Mm. Alltså, allt det här som man kan lära sig i idrottsrörelsen är ju en fantastiskt bra grund för att bli chef. Enligt en undersökning från Manpower så beskriver svenskarna sin drömchef som lyhörd, drivande och att hen agerar coach. Håller ni med om det, att din chefs främsta egenskaper? Vad säger du Michelle? Jo, jag tycker alla de tre är extremt viktiga. Jag tror du måste ha de tre för att bli chef. Sen så givetvis måste du vara visionär, du måste kunna liksom se något slutmål på liksom vart företaget ska, men också ha en lägga fram en bra strategi. Allt det där. Men det kanske man kan kategorisera under driven och då kanske de tre är toppen. Men jag tycker det är väldigt viktigt, lyhörd skulle jag säga är superviktigt och det är där tror jag många missar. Hur mycket mer tjänar en chef egentligen? Generellt. Alltså det är ju som att säga hur långt det är ett snöre liksom. Men jag tror att ledarna har tagit fram statistik på att medianlönen är 44 250 och i Stockholm är den till och med 48 000. Mm. Mm. Så det kan ju vara någonting att förhålla sig till. Mm. Sen ska vi veta att det är ju naturligtvis olika i olika yrkesgrupper och yrkeskategorier och det är ju tyvärr då skillnad mellan män och kvinnor. Mm. Men alltså generellt sett skulle jag vilja säga att bli chef är definitivt ett sätt att höja lönen på. Mm. Den här extra tyngden då i lönekuvertet, innebär det att man har sålt av lite sina så här medarbetarförmåner och tänker kanske på OB-sättningen eller liknande som många tänker på? Jag skulle säga att det är en förhandlingssak. Mm. Och att det är jätteviktigt att man sätter sig ner på rumpan och gör hemläxan. Det vill säga att man sätter sig ner och gör en riktig kalkyl. Man räknar, man ser vad det är värt. Mm. Och man har liksom en mängd med förhandlingsvalutor. Så att du inte kommer tomhänt till den dagen du blir nominerad till chef eller utnämnd till chef. Och så är du jätteglad och så glömmer du att tänka. Okej, Michelle, är du bra på att förhandla, ja eller nej? Mm, ja. Bra, härligt svar. Nu har det blivit dags för Henrik Fexeus att ge oss sin skarpsinniga analys av en specifik person, en ledarprofil. Och den här gången så är det ingen mindre än Hillary Clinton som har hamnat under luppen. H-
Hillary Clinton har under sin kampanj ofta anklagats för att vara konstlad och distanserad. Hon har haft ett stort problem med att få tycker att hon verkar riktigt sympatisk eller ens gå att lita på. Och det har ingenting med hennes e-mail att göra. För orsaken till det här är små subtila saker i hennes kroppsspråk. Hon har ofta stirriga uppspärrade ögon och gärna ett överlägset ihopsnörpt leende som dyker upp i de mest opassande situationer. Det är inte helt ovanligt att vi lägger på ett leende för att maskera vad vi egentligen känner, men det är sällan bra att göra det. Som här, när Clinton har fått en allvarlig fråga som handlar just om huruvida hon faktiskt går att lita på. Well, I recall very well being on a debate stage, I think about 25 times with then Senator Obama. Ja, hur ska vi tolka det här då? Tycker hon frågan är löjlig? Eller är det hon som är löjligt självsäker? Det är inte stora saker, men de adderar ihop till ett beteende som vi tycker är osympatiskt. Men någonting hände när Clinton blev demokraternas kandidat. Det var som att hon gick en snabb kurs i kroppsspråk, för plötsligt så var den stirriga, hånleende Clinton som bortblåst. Oh my friends, it is with humility, determination and boundless confidence in America's promise that I accept your nomination for president of the United States. Ja, hon ler visserligen här också, men det är en enorm skillnad på det första leendet och det här. Lärdomen du kan ta med dig från Clinton, det är det här. Om du vill få vårt förtroende, då måste vi känna att dina ansiktsuttryck är äkta. Så använd inte leenden, eller något annat heller för den delen, till att maskera vad du egentligen känner. För det märker vi, och det får dig att verka osympatisk och opålitlig. Som alltid så hänger det på detaljerna. Okej, okay, är ni så noggranna i era detaljer? Är du det, Michelle? Nej, definitivt inte. Jag försöker bara vara så naturlig som möjligt, absolut. Sen så tycker jag lite att det är ett problem i samhället att man ska prata om hur exakt vilken nivå på leende en kvinna ska ha. Jag tycker inte sånt är relevant. Nej. Vi borde fokusera mer på vad folk säger än på hur folk ser ut. Mm. Karin, vi fick lite euforisk känsla när Hillary Clinton ändå gjorde det på ett lite annorlunda sätt och skapade någonting annat. Ja, verkligen. Men jag tror att det handlar om att man ska våga lita på sig själv och vara genuin. Okej, tusen tack för att ni har varit med här idag och berättat era tips. Vi ska nu avsluta programmet med fler tips, men då ska det handla om hur ska man hinna med den otroligt viktiga träningen trots att man jobbar mycket. Gör transporten till träning. Spring hem från jobbet istället för att ta bil eller kollektivtrafik någon gång per vecka. Byt bara om till träningskläder på jobbet och lägg dina prylar i en magväska eller ryggsäck och börja beta av kilometrarna. Och tänk, ju snabbare du blir, desto fortare kommer du hem. Planera in en långlunch en dag i veckan och ta dig från jobbet för att träna. Du kan antingen dra till gymmet eller träna ett pass i närmsta park. Det kommer också göra dig piggare under resten av arbetsdagen. Smygträna på jobbet. Skaffa en pilatesboll som du sitter på medan du arbetar vid skrivbordet ett par timmar per dag. Det förbättrar din hållning och både din bål och dina ben får jobba utan att du egentligen behöver anstränga dig särskilt mycket.